5 meter efter 25 meter. Efter det här heatet så kommer vi alltså att köra prisutdelning för 30-31. Efter det sen så är det 200 yards bröstsim damer som går 3 hit. I hit 1 ska vi ha på bana 3 några Rogö Jönköping, 4 Edvin Jönköping och 5 Moa Hultqvist Jönköping. I föregående hit hade vi en viskning. Det var alltså hit 1, bana 1 för felaktig vändning. Snabbast ut här hade vi bana 4 Axel Pettersson, ett följt av bana 5 Oskar Eriksson Täby. Det är 50 år kvar, så det är fortfarande Axel Pettersson i ledning före Oskar, och på tredje plats just nu så har vi bana 3 till Markfält. Och det är Axel som går i mål först. Vi gör han på tiden 47,70 på andra plats. Sen Oskar Eriksson tiden 48,75. Och 3 i loppet blir bana 3 till Markfält på tiden 58,62.